Ja, kära vänner. Vad finns det att säga i tider som dessa? Naturligtvis en hel massa saker. Såklart. Det är fredag. Vi skriver den 15 oktober 2021. Och idag kommer Conny förresten. Men det är då. Då är det dags för ett fredagsmys. Ja, det är ju en del att ta i, om man säger. Det kan nog kanske ingen ha missat. Så vi börjar att tacka er för det ni gör. För att ni hakar på, för att ni utvecklas. Det är ju fantastiskt det här. Det måste man erkänna för sig själv. Det är helt otroligt glädjande. Och det behövs i det här läget. För det kan vara aldrig så deprimerande att se så med omgivningen. De där 80%, de är rätt så rejäla, speciellt i det här landet skulle jag vilja påstå. Det här språkvård, medial påverkan och fan i mig inte minst utbildningsväsendet har ställt till det på ett sätt som jag vågar påstå saknar motstycke i den moderna världens historia i vart fall. Det har gjorts med kirurgisk precision, ska man lugnt konstatera i det här läget. Tack för att ni skänker gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och tack för att ni hakar på Telegramtjänsten givetvis. Det här är en fantastisk resa vi får göra tillsammans och vi är ju så att säga vid det svenska smörgåsbordet är vi framme nu. Nu kokar ihop lite grann, va? Soppa är ju inte det vanligaste på de här smörgåsborden annars, men idag så kokar ihop din salig blandning i vart fall. Och allting hamnar på samma adress vad det lider. Jaha, det var inte personliga Persson som bjöd in Putin, utan det var statsministern Stefan Löfven som personligen bjöd in olika förmågor till den här lilla konferensen man hade i Malmö, eller kanske fortfarande har, men det vet vi inte, för det är ingen som är så intresserad av det där helt enkelt. Och när det gäller då de här världsledarna som bjöds in, så var det nästan ingen som kom då. Och det kan ju bero på att den här frågan med, ja, så ska vi säga, de här polariseringskulisserna och den här partiseringshetsen då, de har den roll de har i den moderna geopolitiska utvecklingen. Och det är nog så att rätt många av jordens politiska ledare som inte är då så hårt kopplade till Sverige har nåtts av insikten om att det här är faktiskt någonting som inte är bra alls för någon, inte ens för de som bor i Israel och kallar sig för tillhöriga en religion och så vidare. Och vi får väl hoppas att det här går så smidigt som möjligt, men det är klart att ett dåligt samvete är ju alltid ett dåligt samvete. Det ska man också ha klart för sig i det här. Men som sagt, det visar sig vilka väg det tar. Men att det ska behöva gå till några excesser eller ytterligheter, det tror jag vi inte ska behöva oroas för så mycket. Jaha, det är ju många saker nu. Och vad ska man säga egentligen om de här... Det här med Julian Assange, va? Det blir ju lite tråkigt kanske nu när han då deklareras som då den här Punisher då. Det har ju att göra med, vad kunde man leda baklänges i det, vem som har författat den här serien och som Stan Lee har ritat för oss som håller på med, eller har varit intresserade av Marvel då under lång tid. Och kopplingarna i det här, det är ju lite sådär, det är Assange, det är Seth Rich, det är Bill Binney, det är DNC, det är Clinton, det är Perkins Coie och så vidare. Det här, och det sitter ju ihop. Och det har att göra med det svenska rättssystemet, där då en del åklagarämbetet i Sverige kommer att få på skallen och så in i helvete av det här också. Och naturligtvis är det på det här viset att för att kunna bedriva den här typen av politik överhuvudtaget, så krävs det ju någonstans också att man har, så att säga, backning av hela, ska säga, det rättsbärande, rättsupprätthållande systemet. Det duger ju inte bara en massa
ja, poliser som är benägna att frihetsberöva folk om det inte finns något rättssystem som backar upp det här på något rimligt vis. Och naturligtvis är det ju då, om man så att säga, säger att fisken ruttnar från huvudet, så kan man väl tänka sig att Stockholmsbyråkratin har lagt sig vinn om att se till att föra det här i en viss given utvecklingsriktning under tämligen lång tid då. Och det är därför den här figuren Robert O'Brien dyker upp då i samband med A$AP Rocky-historien och säger att det här handlar om det svenska rättssystemet. Men det är ju inte bara det naturligtvis, utan det handlar ju även om det här systemet för muter och den här, det finns ingen ansvars eller möjlighet att utkräva ansvar för tjänstemän och så vidare. Och det kan vara värt att tänka lite på det som i det, vad som nu kommer här, för det här kommer ju bli en helt annan grej än vad många föreställer sig, så det kommer bli bra så mycket mer omfattande. Och ja, vad ska man säga, man, det är ju lätt att bli lite modstulen när man kommer på det här först då, sen så finner man sig ju då att det, jaha, ja, sen då, då får vi väl ta det från där det är då, eller där vi är, och sen får vi laga efter läge liksom och försöka höja eller öka djupet på planeringshorisonten hela tiden. Och nu har vi ju så tacksamt då att vi sitter där vi gör, alltså vi sitter ju liksom, vi vet ju vad vi ska, vad det är ju inga, vi gör ju inga, ja, tvärstick i endera kursriktningen så där alltså, utan vi vet ju faktiskt vad vi ska. Och nu börjar ju resten av världen också förstå att det är på så vis. Det är ju liksom inte så att det här med telekominfrastruktur och kraftförsörjning och de här bitarna som vi har tjatat oss, eller tjatat er tårögda på, ska jag säga, tårögd leda. Det är ju inte sånt som andra länder håller på så mycket med. Och samma sak det här med det valutafinansiella systemet. Det är ju fortfarande så att när det gäller då, så att säga, den värderingsgrunden eller de känslomässiga värderingar som ligger till grund för olika situationer eller, ja, typer av opinionsbildningsklimat i olika länder då, så är ju det en väldigt stor grej, precis som i Sverige. Men samtidigt börjar det bli så absurt här i Sverige så att folk börjar förstå alltså. Och det här är ju någonting som man från mediernas sida är tvungen att haka på nu, helt enkelt. Det är ju tvång alltså, och ingenting annat. Det är stacklat, som vi brukar säga, eller plägar säga. Jaha, och efter en dramatisk exit så har USA bestämt sig att återvända till Rådet för mänskliga rättigheter och det här. Och det kan man väl tycka UNHCR då, eller HRC då. Och ja, vad ska vi säga? Det verkar ju nästan som att det är någon form av reformagenda som ligger till grund för det när det gäller FN då. För det är som vi har sagt, och vi måste ju ha en del överstatliga organ kvar för att motverka de här globalisterna. Och det är globalisternas roll i det här, det har ju naturligtvis varit den rakt omvända. De har ju sett till att etablera de här överstatliga organen med viss naturlighet för att underlätta sin egen verksamhet, och genom de överstatliga organen påverka respektive länder så att de inte kommer undan. Man syr ihop ett antal regler och sen börjar man picka på de här olika länderna i olika sammanhang så här, för att liksom se till att nu får ni anpassa er det här för det ska passa. Och sen kör man då och lanserar det här under till exempel frihandel eller, ja, demokrati och fredsutveckling och en massa olika ekonomiska storartade teoribildningar naturligtvis. Och till hjälp av det har man alltså de här rena opinionsbildningspriserna då, till Nobelpriset till exempel, eller Pulitzerpris eller så här. Det är liksom ingenting annat, det är för att så att säga människor ska ta till sig det här, det är extra fint. Och man har den här systemen med, ja, vetenskapliga artiklar publicerade i olika väldigt högt aktade, ja, vetenskapstidningar då. Och det är naturligtvis ingenting som den djupa staten har missat. Och det kan man ju säga så här, det var väl ingen slump kanske att Glenn Maxwells farsa köpte just en sån tidning. Det kan ju funnits en tanke med det, menar jag.
Han hade ju inte bara att hålla på med hållhakan, han skulle göra lite annat också. Såklart, och där står vi nu när det här ska börja vecklas ut ordentligt. Och forskare dödshotas efter intervjuer om covid. Och det är ju lite lustig hållning i den artikeln från Omnis sida, beroende på att man inte riktigt pekar ut vilken sida som egentligen de här forskarna som uttalar sig är på. Är de för covidiotin eller är de ifrågasättande av covidiotin i det här? Så det blir lite annorlunda helt enkelt. Det får var och en tänka efter själv på helt enkelt. Och Amazon i Indien anklagas då för att kopierat populära varor som man sen har sålt. Och det här med immaterialrätten, det är ju naturligtvis ett aber i de här sammanhangen. Det är det ju. Och hur, liksom, vilken typ av begränsningar och vilken omfattning ska det här egentligen, när blir liksom, varför är det inte patent redan på, ja, ord finns det ju, så att säga, varumärkesskyddande, det är ju uppenbart. Men när blir en meningsbyggnad till exempel, eller när blir det ena, var går gränsen liksom? Sådär. Och det är som vanligt med det här, det är språket, det är hur vi kommunicerar våra värdeladdningar i informationen. Och det här har man tagit fasta på in absurdum såklart. Och Sverige är inte minst framme med tassarna i den syltburken. Facebooks försök att stoppa läcker har läckt ut. Och det blir ju någonstans det här att enskild nytta mot allmän nytta. Det är ju det. Det spelar ju egentligen inte så stor roll alltså. Vad Facebook säger i de här sammanhangen och gör. Antingen är bolaget främst enskilt nyttomaximerande eller också är det inte det. Det är ju det. Och när ska då den öppna kommunikationen eller den allmänna kommunikationen begränsas av enskilda nyttomaximeringsintressen? På vilka grunder ska det ske? Ja, då kan man ju säga så här att man får börja högst upp i den här hierarkin helt enkelt. Då tänker man så här, vad är den mest fundamentala förutsättningen för att då det här ska kunna äga rum eller ske, den här utvecklingen, de här förloppen vi ser framför oss nu. Vad är det för någonting? Alltså, det kan vi ju konstatera ganska snart så här, att en bra grej är ju ström. Alltså, en annan bra grej är ju till exempel en telekominfrastruktur av någon form i det här. Och de två frågorna måste man kunna så här, definiera eller avgränsa som faktiskt samhällskritiskt avgörande. De ska inte ligga i enskilda nyttomaximeringsintressens händer. Det är bara så. Och när man väl är där, då kan man ju komma till de här plattformarna. Och då kan man väl säga så här då att, ja, men för annars, om man inte gör det i den tågordningen, så får man bara höra det här argumentet. Ja, men Facebook är ett privat företag. Så de har liksom, de har rätt att bete sig som de vill. Ja, det kan ju vara så. Men om de börjar få en allt för stor roll i det här sammanhanget, får inte de vara med på telekominfrastrukturen. Och man kan till och med säga att ni får ingen ström heller. Om det är på det viset. Ni kan inte inverka på det allmännas bästa i en så stor omfattning utan att det blir skadligt för samhället på lång sikt. Eftersom man verkar utifrån sitt eget nyttomaximeringsintresse på andras bekostnad. Och så är det bara. Det är liksom inte mycket mer. Och det här är ju viktigt att folk förstår. Och därför spelas det ut som det gör nu. Det spelas ut med en given optik. Det är inte fulla steg. Det är inte på mål direkt. Utan man får ta det i delar. Och vi fick oss till livs här om dagen. Någon som skulle lyssna på onsdagsmyset var det. Tror jag det var. Eller var det onsdagsmyset? Nej, det spelar ingen roll. Ut och lyssna mot mys i skogen och gick där och hittade en älg. Va? Och just älgen blir intresserad och springer mot vederbörande där. Och just i det ögonblicket säger er undertecknad här då att det enda sättet att äta upp en elefant är att ta den en tugga i taget. Va? Och det framgick inte riktigt av historien om vederbörande satte den typen av råd i
verkställelse. Men ja, hur som helst, det var lite komiskt. Sådär en passant. Jaha, Agnes Wold gör debut i På spåret. Ja, hur tänkte hon? Ja. Triss i S utan planering då med Carina Bergfeldt och Kajalis. Fantastiskt. Vad kan möjligen bli fel här? Vad kan möjligen bli fel här? Faktiskt. Det måste innebära någonting. Det är ju naturligtvis inte så där att det sker av en slump. Det är ju vad man kan kalla för rätt framträdande förgrundsfigurer för den djupa statens plånbok när det gäller opinionsbildningen i, eller hos allmänheten då. Det måste man ju säga så där. Och nog har de där tre gjort rätt så rejäla insatser för att konservera systemet som sådant. Det måste man också tillstå utan att skämmas i dagens läge. Man kan till och med lite illa dolt stolthet säga. Ja, men det får inte vara för mycket av den varan heller då naturligtvis. Jaha, och aktiemarknaden är fullständigt övervärderad nu alltså enligt dagens PS. Och ja, vad ska man säga? Det är ju klart att det är ju mycket luft i det där alltså. Det är helt säkert. Och ja, vi får väl hoppas att vissa av tecknen då, eller så här, att vi har ett komplett kasinosamhälle, en total spekulativ bubbla. Oavsett om det handlar om memaktier eller om ökningen för en del techbolag som är omöjliga att föreställa sig. Och man menar att vissa tecken på aktiemarknaden idag liknar om man såg vid 00-talets början, och då föll Nasdaq med 82%, och man pekar på att många företag går med förlust samtidigt som deras aktier säljs till ett rekordhögt pris. Och ja, några exempel på det här är ju då, ja, vad ska man säga, GameStop och AMC, och techtunga Nasdaq Composite har gått upp mer än 12% det här året och låg i september inte långt från sitt rekord. Ja, det bet inte så mycket med pandemi på det inte. Och det här ska man ju komma ihåg då, att det kommer ju få konsekvenser, och det vet man från den sidan som motarbetar den djupa staten, om man har sina famösa eller infamösa då kvantumdatorer att räkna på. Det har naturligtvis djupa staten också, dock av en något klenare modell då, och det gör hela skillnaden. Det här har man hållit på med hur länge som helst alltså. Alltså absolut väldigt, väldigt, väldigt länge. Och efter cementkrisen så, ja, domstolsbeslut kan göra stålet till nästa bristvara, och naturligtvis är det ju då dags att titta på vad kan det där föra med sig för någonting. Och där ska ju öppnas mer gruvor nu tycker man då, men i de här sammanhangen är inte gruvorna en väldigt stor sån här klimatbov då med sitt enorma koldioxidutsläpp. Är det inte så? Det verkar på något vis som att det är ett nollsummespel ändå det här. Faktiskt. Och hur man än vrider och vänder på det så ser det ut svårt att se liksom riktigt det här med den roll som koldioxiden spelar, kan man tycka. Det är inte alldeles glasklart. Och man ska ju inte förneka någon, så att säga, det här benefit of the doubt då. Alltså det ska man inte göra helt enkelt. Och frågan är väl då om mark- och miljödomstolen gör en ny bravad av det här för att väcka befolkningen. För det är ju sådana nu, de kommer ju i långa serier de här bravaderna. Och folk måste nog faktiskt förstå att det är nog kanske någon form av opinionsbildningstanke bakom den här typen av information. Värdeladdningen säger ju vad den säger, och det matas på liksom, och det verkar bara bli dummare. Och dieseln verkar bara bli dyrare. Och ja, det spelar väl knappt någon roll, och vi ska väl inte hoppas ändå att man ska, från i Norrland ska behöva sitta på biltaken när man samåker, och en 8-10 pers i varje bil då, och så sitter de där och spar pengar, tycker de. Det kan ju bli dåligt för trafiksäkerheten om inte annat. Jaha, det är ju lite olika
grejer, det sjunker här rätt så koordinerat skulle man väl kunna påstå. Och när Kamala Harris producerar en video då som är producerad av ett bolag som heter Sinking Ship Entertainment, då kan man väl nästan tänka sig att det fanns en tanke bakom det då. För Kamala Harris är precis som Joe Biden, hon sitter inte där på något slags här särskilt frivillighetsmandat. Så är det inte. Man tar inte den chansen. Precis som den djupa staten faktiskt aldrig har tagit chansen att släppa in någon friare i farstun där. Alltså nej, det blir ju inte så. Utan det enda säkra sättet att vinna det är att kontrollera båda sidorna av ett spel. Va? Så när inbrottet kommer, eller vad vi ska kalla det för, i den här hegemonin, så kommer ju det med fördel högt upp alltså i den verkställande delen av den djupa staten. Och det är alltså USAs underrättelsetjänstkollektiv, amerikanska utrikesdepartementet först och främst, som har bedrivit den typen av verksamhet och varit, precis som man har beskrivit från amerikansk sida, och utsatt för, ja, vad ska man säga, de har blivit lurade helt enkelt. Och alla har inte förstått det där riktigt. Utom en del då som har förstått det här. Då gäller det ju att planera det här för att kunna göra någonting åt det. Och att kunna göra någonting åt det, det innebär att man måste göra på ett speciellt sätt. Och det har man då haft de här datorerna till att räkna ut. Hur är det möjligt att göra det här? Vilka nivåer på, eller beslutsfattande nivåer måste kontrolleras? Vilken typ av, så att säga, organisationer måste kontrolleras, i vilken omfattning, hur interagerar de i sin tur med andra strukturer inom ramen för det här och så vidare. Det måste man göra väldigt noggrant det här. Det går inte att bara chansa och skjuta från höften från en dag till en annan. Så allt det här, själva fundamentet eller tanken vid att liksom Donald Trump blir vald på ett vanligt sätt. Ja, men de hade ju fuskat i flera decennier, säger de ju nu. Nej, men då fuskar de ju då också. Så var det ju. Naturligtvis. Och det här har varit under uppsikt under lång tid. Alltså, det har funnits många amerikanska politiker i de lagstiftande församlingarna där som har invänt mot den här typen av röstsystem. Och helt plötsligt bara så vänder det. Ja. De hade kanske inte begripit så mycket, faktiskt. Möjligtvis kan det vara så att de hade begripit och gjorde det för syns skull. Det ska man väl inte heller utesluta, naturligtvis. Det kom upp en intressant sak i flödet om prins Karls uppfostringsinrättning och fosterbarnen på Gålö. Det här är ju någonting som har levt sedan lång tid tillbaka, och eller som gammalt, som man säger, i Indien. Och det här är naturligtvis någonting som inte heller har undgått den här typen av verksamhet som den svenska samhällsapparaten består av. Naturligtvis inte. Och ja, det där är ju väl värt att gräva i. Alltså, det finns en hel del lustiga delar i den faktiskt. Det handlar om Gålestiftelsen då, som blev då så att säga den, ja, bärande delen där, och blev tämligen förmögen också med tiden. Och det finns kopplingar till, ja, ska vi säga, det finns militära skolor. Och där kan man väl säga i de här sammanhangen att där kanske det finns lite roligt detektivarbete att göra för de som faktiskt tycker om att hålla på och snoka i det där med ordensväsendet. För där kan man säga att där kan det finnas lite roll kvar i det här. Och titta på och sådär. Och som sagt, vi ska tänka på en sak i det här. Det är att flicka med draktatueringarna av Stig Larsson där, den är nog inte skriven bara så där helt fritt ur fantasin. Han har ju faktiskt säkert kunnat någonting och haft en aning om någonting i och med att han skrev de här böckerna. Kan det vara så? Kanske det, kanske. Vi får väl se hur det kommer fram i alla fall. Lavrov, han tycker i alla fall att, ja, det är ju så här och liksom lite eljest med EUs utrikespolitik, alltså det här med att stanna utanför vårt Afrika, va? Och sen så, ja, förklarar han då att Moskva har ingen roll i de här legoknäktfasonerna som bedrivs överhuvudtaget, och det behöver man inte ha heller, det är ju legoknäktföretagen, och det är väl ingenting som är annorlunda med dem än vad det är med Erik Prins, den här Blackwater Academia och de här. Det är ju liksom samma sak då. Så jag, ja, men i alla fall.
Det kan man väl säga så här. Uttalanden som jag är den första här och det är min plats. Gå bort. Det här är djupt förolämpande tycker Lavrov. Alltså, det här är inte termer som man bör använda med någon annan alltså. Wagnergruppen blev ryktbar i media under de senaste åren efter att tillhandahållit legosoldatarbete i Syrien och en handfull afrikanska länder. Gruppen har också enligt uppgift utfört utbildning, säkerhet och terrorism i Sudan, Centralafrikanska republiken, Madagaskar, Mozambik och Libyen. Även om dess arbete i Afrika beskrivs av Washington som ett ondsinnat inflytande, har ironiskt nog liknande amerikanska och brittiska företag, bland dem Akademi, Aegis och G4S och så vidare. Det finns ju i Sverige där G4S också. Kontrakterats av det amerikanska försvarsdepartementet och CIA för att utföra militära uppdrag utomlands. Och då är det ju frågan, liksom, vad gör den svenska militären egentligen om det här håller på det här viset? Samarbetar man med de här organisationerna? Gör man det? Eller är det någonting ännu värre det här? För uppenbarligen har det ju att göra med de här naturresurserna, utvinningskoncessioner och sånt här. Det har att göra med muter, det har att göra med SIDA och så vidare. Kan det vara så illa? Kan det till och med vara värre? Ja, det kan det vara. Det kan vara mycket värre. Och det kommer att visa sig att det är mycket värre. Det är helt jävla säkert. Jaha, och det blåser som man kan höra här nu. Och naturligtvis, det är mycket vatten i älvarna dessutom, så elpriset måste upp helt enkelt. Och ja, vad ska vi säga om det? Det är ju lite originellt ändå, va? Är det inte det? Tycker jag. Jaha, det är Japans parlament är upplyst alltså, eller upplöst menar jag. Och det är lite intressant faktiskt, ur en rad olika perspektiv. Och vi skriver så här alltså, ett nytt kapitel ska nu skrivas i serafernas historiebok. Och det är en slags änglar det här alltså. Och både Yoshito och Hirohitos eftermäle kommer att bli mycket annorlunda, precis som för institutionen själv, som snart antingen kommer att försvinna eller börja verka för landet och befolkningens bästa. Och ja, den här nya då, Kishida, den nya ja, premiärministern, han hoppas då på ett nyval då den 31 oktober. Nu verkar det faktiskt så här som att det är väldigt mycket som drar ihop sig runt i slutet på oktober. Väldigt mycket alltså. Lite speciellt nästan sådär. Jaha. Och han upplöser parlamentet för att hålla nyval 31 oktober. Den hoppas på japanernas förtroende genom valurnorna. Och då undrar ju vän av ordning, är det med valfusk eller är det inte med valfusk? Och till ledning för det kan man faktiskt ta och titta på den här fina utmärkelsen som Sverige delar ut då, Serafimerorden. Och ja, de här familjen Hirohito som har haft det där som jag berättade om och så vidare. Men det är en hel del andra rätt så lökiga typer som har fått den där också av någon anledning. Inte så där förnämliga som japanska kejsarhuset. Nej. Finns det annat också. Benito Mussolini kanske, eller något sådana. Det kanske inte gör något, nej. På tal om Italien och i Vesuvio finns det mycket sump. Kan inte vara en slump och så här va. Ja, och tillsättning av honom. Och han var där i 100 år, Eriksson. Och det var alltså, ja, 2018 alltså. Ja. Men man kan väl tänka att det där är som det är helt enkelt. Jaha, och det här med investerarna hade man särskilt fokuserat på den nya premiärministerns ekonomiska politik och då primärt den nya kapitalism som Kishida förespråkar. Ja, man vet ju inte. Vem vet om den djupa staten inte åker på lite språkvård här på upploppet ändå, va? Det kan ju vara lite trevligt så här på en fredag, kanske. Ja, Microsofts övervakningsprodukter ska granskas och det kan man ju undra lite om det är en svensk oberoende granskning eller om det är en riktig granskning, bara granskning alltså. Utan sådana här förstärkningsord i omgivningen som måste finnas där av en anledning som ingen fattar. Varför man behöver förstärka det goda hela tiden om den ändå ska göra sitt jobb.
Ja. Ja, ursäkta igen. Jaha, det är lite sådär faktiskt måste jag säga. Regeringens elsatsning, mer vindkraft till havs, tycker då Ygeman. Och Boreas Drygeman, han har talat på ett extra serafimiskt vis, drog vi till med det för att vara lite kaljäriska. Och regeringen tänker satsa på havsbaserad vindkraft för att säkra den svenska elförsörjningen. Det meddelas energi- och digitaliseringsminister Anders Ygeman vid en pressträff för att underlätta etableringen av vindkraften. Ger regeringen nu Svenska kraftnät i uppgift att bygga ut transmissionsnätet till områden i Sveriges sjöterritorium. Trots att Sverige exporterar mer el än på länge så ser man ett ökat underskott i de södra delarna. Det verkar precis som att det är någon sån här omfördelningspryl i det här då alltså. Det verkar ju konstigt. Det kan väl inte, det måste väl ändå vara så att den här energin kan kanaliseras på något vis. Eller är det bara liksom, eller det beror på något annat, eller kanske är det så här att var tanken med den här elavregleringen möjligtvis den att man från kraftbolagens sida som var privata skulle kunna sälja energin utomlands för att hålla underskottet uppe här i landet. Kan det vara så någon har tänkt? Men ett enskilt nyttomaximeringsintresse kanske skulle kunna tänka så, eller? Jo, men det tror jag. Det tror jag. Det ska inte, nej, det kan inte utslutas, nej. Man måste i alla fall öppna för möjligheten att det kan vara så jävligt alltså. Själva elavregleringen. Och jag vet inte om det är så här, de här nätavgifter och de här grejerna. Och är inte det där, vem har betalat det där egentligen? Är liksom, var det här någonting som var privat från början då? Eller hur var det här egentligen? Ska de här funktionerna egentligen ligga hos enskilda nyttomaximeringsintresse? Det kommer ju bli en klyscha det här. Och då kommer ju alla skrika kommunism. Och ja, det där med kommunismen kanske man ska ta reda på vad det är för någonting. Är man öppnar käften i den riktningen helt enkelt. Eller låter käften löpa framför tanken då. Eller fingrarna mot tangentbordet i förekommande fall då. Jaha, ny elproduktion i södra Sverige är central och här kommer havsvinden att spela en viktig roll, säger Boreas Drygeman. Och jag vet inte riktigt om det här är värt att ta på allvar på det sättet. Det börjar komma ner på den nivån att det måste gå tämligen fort här nu faktiskt med det här med att folk förstår att det där är ju rena skiten. De kan ju för fan inte exportera ut elen härifrån. Ja, det säger ju bara de här, det kan inte vara så att det ska vara enskilda nyttomaximeringsintressen som styr det här, för de kommer ju så att säga kanalisera elen där de bedömer sig få bäst betalt. Såklart. Och då sitter ju landet i en gisslansituation även där. Då bestämmer ju de allting. Det är ju liksom ingenting att diskutera och så kan man inte ha det om man ska bygga ett samhälle. Det går faktiskt inte. Jaha, och det är mycket om historia som kommer upp nu. Och det är många olika aspekter på det här och det är mycket vikingar som vanligt. Alltså de här vikingarna dyker upp hela tiden och egyptierna dyker upp titt och tätt också. Och man har konstaterat då att de här vikingarna har varit i farten både ja, väldigt lång tid innan vad man har förstått tidigare och så att säga, ja, som sagt, tänk om de kunde röra på sig. Tänk om de kunde orientera sig efter stjärnbilderna till sjöss till exempel. De kanske var några baddare på astronavigation. Kan det vara så? Att timglas har de nog haft i alla fall. Det kan ju vara så. Och det lär vi få se. Att det är så faktiskt. Jaha, och Amazon tycker att ja, det är dags att tillåta att eller rättare sagt att anställda arbetar hemifrån eller på avstånd på obestämd tid alltså. Då är det inte så mycket status att jobba på Wall Street. Nej. Blir det en annan advokat som tycker det är lite tråkigare av advokat.
helt säkert. Det är ju lite märkligt det där, är det inte det? De här ekonomierna som är nu. Rena luftslotten. Det verkar på något vis så att man har konstruerat det här. Helt och hållet. För att det måste vara så här, annars hade det här kollapsat för bra länge sedan. Ja, högre och högre skuldsättning är tätare och tätare. Eller högre densitet på den då, skuldsättningen. Det är ju som det är, helt enkelt. Det har varit nödvändigt. Och allting kanaliseras in till det här för att göra den här finansiella tillgångssidan möjlig överhuvudtaget. Och det är som det är i verkligheten, så vad ska man säga, produktiviteten per individ och ytenhet kommer spela roll, och då kan man ju konstatera när man börjar komma ner i noll i producerat realvärde som i en storstad, så då står man där man står i den utvecklingen, kan man säga. Jaha, den här såg vi aldrig komma. Det här har vi inte tjatat ett dugg. Vi har inte aldrig nämnt Margaret Sanger och vi har aldrig nämnt Planned Parenthood. Och vi har aldrig nämnt Gunnar och Alva Myrdal. Aldrig någonsin. Ni kan ta och läsa lite på bloggen, karlnorberg.se. Så får vi väl se om det är så. På tal om gensaxar, WHO, Umeå och vilka som startar Planned Parenthood International. Ja, och så naturligtvis pojkarna från Brasilien med sin huvudroll spelad av Gregory Peck. Och så kan vi ju nämna Arne och gensaxen och oron för den oro som han sa sig hysa för det här med gendoping. Ja, först och främst då, i december indikerade den katolska kyrkans församling för trosläran mot bakgrund av graden av upplevd nödsituation som covid-19-pandemin presenterade att det är moraliskt acceptabelt att ta emot covid-19-vacciner som har använt cellinjer från aborterade foster i sin forskning och produktionsprocess. Under icke-nödsituationer skulle en sån åtgärd betraktas som dödligt syndigt samarbete i det onda. Men församlingen indikerade att påven Franciscus undersökte deras arbete och beordrade publicering. Ja, för det andra har mänsklig fostervävnadsforskning, även om den är kontroversiell som nyss noteras här då, bedrivits sedan 1930-talet. Ja, hur var det där egentligen? Det var väl så då, kanske. Det här med de här historierna med koncentrationslägren och de försök som bedrevs där. Och man gjorde nog ingen riktig urskiljning på, så att säga, vilka det skulle experimenteras på i så mått då. Det har jag svårt att tänka mig. Så det var nog inte religiöst och det störde då, om man säger. Jaha, och det sägs ha hjälp till att utveckla vacciner för ett stort antal sjukdomar inklusive polio, mässling, påssjuka, röda hund, hepatit A och B, bältros och rabies. Hur det är med det i verkligheten, det är vi ju inte riktigt säkra på. Idag är det ju kanske något mer komplicerat att sätta tilltro till den här typen av uppgifter med avseende på att hon faktiskt klarar av att fabulera rätt rejält kring verkligheten för att gynna sig själva. Och det har nog inte blivit mindre av den varan med tiden, med viss naturlighet, efterhand som det blir trängre om resurserna, efterhand som tiden går. Ja, jaha, för det tredje då har HEK293-cellinjen Pfizers citerats och funnits i nästan ett halvt sekel, se där ja, och har använts i stor utsträckning. Bara för att nämna ett av många exempel krediterades HEK293-celler många av de antipsykotiska läkemedel som används för att behandla psykiska sjukdomar som schizofreni och bipolär sjukdom. Jaha, man skulle kunna tro att de här tre faktorerna, och då särskilt pontifikatets de facto välsignelse, skulle ha fått Pfizer att främja eller åtminstone starkt försvara dess användning av HEK293-cellinjen som ett annat lysande exempel på vetenskapliga framsteg från mänsklig fostervävnadsforskning. Detaljerna om HEK293s brutala och från alla perspektiv tills mycket nyligen i stort sett ouppklarade ursprung förklarar företagets djupa obehag. I motsats till nästan ett halvt sekel av felaktig uppfattning och förvirring uppstod HEK293 skapelse inte av
en abort, som vanliga människor förstår det. En mycket ny utveckling bekräftar det här då. Och i augusti gjorde University of Pittsburgh ett effektivt och fruktansvärt erkännande. Center for Medical Progress, som var tvunget att ta hjälp av Judicial Watch innan universitetet skulle svara på begäran om frihetsinformation, förklarade att skolans gudmapp, på svenska blir det då, ja, i sammanhang i genforskning och såna här grejer, så det här betyder ju något annat då, naturligtvis. Genito urinary development molecular anatomy project, så, men på, om man säger gudmapp, det kan man som svensk få till något helt annat, lustigt nog. Och dessutom verkar det vara en del svenskar insyltade i det här sen lång tid tillbaka, eller sen gammalt, som man så säger i Indien. Ja, det här är ju med hjälp av områdesledande entitet Planned Parenthood som abortleverantör. Det gällde då, alltså, det var att låta spädbarn, en del av livsduglighetsåldern, levereras levande och sen döda dem genom att skära ut njurarna. Ja, det är ju världsklass naturligtvis. Då, man kan ju inte kanske bli sådär jätteförvånad att det förekommer organstölder i samband med krig och orosörda. Och sådär. Det får man nästan när man är på det här bogen då, liksom, och man håller på sådär sedan 30-talet. Ja, men då är det ju nog som det är. Ja. Det kan man tänka sig. Då finns det inte så många gränser för vad man är beredd att göra för att tjäna pengar. Sen säger man naturligtvis att det här är för allas bästa, men uppenbarligen inte riktigt alla ändå kanske. Ändå. Jaha, och ja, alla som läser den här artikeln borde säkert hålla med om att en bebis levereras levande ska dödandet inte längre betraktas som en abort. Alltså, att döda en förlossad levande bebis är lärobokens definition av barnmord. Det är ju liksom så. Men har man ett projekt som heter Gudmapp, alltså? Men de kunde ju inte skriva Godmap, det hade väl fan blivit fel i alla fall. Ja, jaha, vad ska vi säga? Pittsburghs forskare och Planned Parenthood fick tillgripa detta hemska slaktverk eftersom det är det bästa och troligen enda sättet att skörda vissa användbara kroppsdelar, särskilt njurar. Att skörda livskraftiga njurar kräver kontinuerligt blodflöde, vilket i sin tur kräver ett bankande hjärta, eller bultande hjärta. Vilket i sin tur kräver att barnet lever, eller åtminstone nästan alltid utanför livmodern när njurarna tas bort. Ja. Vad ska man säga? Fantastiskt. Men som tur är så har inte folk i, eller några svenskar, så att säga, någonting att göra med sådana här saker överhuvudtaget. De har inte startat till exempel Planned Parenthood International och det här. Och inga Pride-rörelser och sånt här. Det är inte grundat där, och sen har man naturligtvis lagt ut det för att det ska se ut som det är något annat mellan varven. Men det är ju som det är. Och det börjar man upptäcka i omvärlden nu. Det har man upptäckt för länge sedan, men nu börjar man opinionsbilda för den allmänna förståelsen i saken på en helt annat sätt än tidigare. Riksrevisionen, det är ju den där berömda enheten där, ja, vad ska man säga, som inte upptäckte att Sida saknade bokföring under systrarna Enboms tid i alla fall. Eller deras fars tid där. Och det kan man väl tänka sig, det fanns en anledning till det. Det har ju hållit på längre här alltså. Och då behöver man en riksrevision som gör den ska och inte gör något annat helt enkelt. Nu har man i alla fall kommit fram till att regeringen brister i självmordsarbetet. Och det kan man ju tycka är lite speciellt i det här. Och frågan är väl då om verkligen Riksrevisionen vill komma till rätta med självmordsstatistiken och det här, eller kanske det är ett utmärkt tillfälle att sälja psykofarmaka eller rent av operera in olika elektroniska komponenter i människan för att hantera det där. Men det är ju, för det är trots allt så, det är en känslomässigt tämligen obildad befolkning vi pratar om det här i de breda leden, och för all del även saktfärdig, och då kan man ju nästan förvänta sig att den har den ledning den har av en anledning för att kanske gå åt ett eller annat håll i den meningen i utvecklingen alltså. Vilket kan det vara? Ja. Jaha, ja, WHO-toppar krävs bevis för att utesluta
labbolycka. Och det är Tedros som är i farten, alltså gamle Umeå Tedros är i farten. Och vi slår ett slag för att vi är uppe i Norrland. Vi åker till Umeå på tisdag och har föreläsning där. Kontakta Conny eller titta på Connys sida så ser ni vilka tider och så som gäller. Och ja, vad kommer det här att landa någonstans med tiden? Det är ju liksom inte så mycket att be för. Det kommer att landa där det ska landa. Det kommer inte att bli på något annat sätt. Och ja, det är bara att hålla i hatten helt enkelt. Och en intressant grej, vad kan komma ur den här nya Black Hobbits, Female Heroes and Other Races in Amazon's New Lord of the Rings. Ja, det drar lite blandade reaktioner där. Och bilden där är lite faktiskt speciell. För oss som har läst Gustave Dorés illustrerade bibel massor med gånger. Faktiskt till och med när man är liten då, så tittar hon här ofta. Fascinerande bilder och... Ja, men favoritbilderna var naturligtvis Simson då, och speciellt en tyckte jag var väldigt speciell. Det var när Simson tar en åsnekäk, inte åsnekäk utan åsnekäk, och slog där vid 1000 filister. Det var liksom sådär alltså. Och jag tänkte där, mitt, en konstig liksom, någon måste ju vilja säga något det här. Alltså, det blir en snacksalig åsna duger för att slå de här 1000, ja, käften på en snacksalig åsna räcker för att slå de här 1000 mannen. Eller vad är det man försöker säga för någonting, va? Och ja, det är ju väldigt bra, det är väldigt roliga bilder, ja, intressanta bilder någon har tänkt alltså sådär och så vidare. Och det verkar lite grann som att det ligger i linje med den här nya Amazons Lord of the Rings-serien då. Och det kan ju vara så att det finns en, så att säga, en klar verklighetsförankrad pedagogisk vinkel på det här nu. Det ska man ju inte utesluta. Faktiskt. Vadå, svarta hobbitar? Vänta här nu. Ja. Sådana kan det finnas också. Mm. Så kan det ju vara, och det är som sagt, jag slår ett slag för den här Ängelby eller Änglaby igen då. Det är bra att titta på det. Det är en mycket bra beskrivning av den svenska befolkningens kynne, ska vi säga, eller sinnelag då. Och det blir lite dråpligt nu då, fullvaccinerade ska inte längre provtas. Nähä, okej. Och om de andra låter bli att testa, så testas inga alls alltså då. Och då är covid borta. Eller hur menar man här egentligen? Det är ju väldigt märkligt det här. Att man får hålla på. Ja. Det är nog så att det kommer bli väldigt tydligt närmsta dagarna vad som är vad. Och det är av nöden tvunget. Nu är det bråttom alltså. Vi skriver den 15 idag. Och i slutet på den här månaden, då kommer det ju rent hysteriska grejer. Det kommer hysteriska grejer redan nu. Men ännu större hysteriska grejer. Och redan idag så är det ju liksom rätt så kraftigt där, om man tänker så, med Durhams utredning, det här med Seth Rich, det med DNC, det med Perkins Coie, det med Clinton. Det hamnar på Benghazi-grejen med Stevens, det hamnar i vapenaffärerna, det handlar om Clintons mail som hela statsförvaltningen där var insyltad i och fanns med på det här utanför systemet som gick ut på att man inte skulle kunna granska det där sen då. Och ja, det här är ju inte så lite alltså. Det är massor. Och det här går inte att göra utan att man har kontroll på telekominfrastrukturen. Det finns inte en möjlighet alltså. Det finns inte en möjlighet. Och sett ur perspektivet, då kan man gå bak då kanske, ja, storleksordningen 4 år. Då om man går bak där 2012, då kommer man ju till det här när då Keith Alexander och Ingvar Åkesson träffas då. FRA-samarbete med NSA och uppkomsten av den här Swedish Kings of Cyber War. Det liksom sitter ihop. De känner varandra, de här. De känner varandra. Och det är väl ändå inte så att det är särskilt trovärdigt att NSA helt missade att de här gökarna hade ett eget system. För det måste väl ändå vara så att man ur ett säkerhetsperspektiv faktiskt gör bäst i
att hålla koll på sin utrikesminister och sin president och såna här grejer. Att de inte håller på med massa sidokommunikation. Jag menar, då skulle det ju bli förödande, så att säga. Lite grann som om den djupa staten inte fanns då, så höll de på så där då. Det verkar ju jättekonstigt. Kan det väl inte vara riktigt, va? Nej, jag tror inte det. Nej. Så. Jaha, det om det då. Och vad ska vi säga? Idag är det fredag. Och då är det På spåret. Den som var med På spåret en gång, det är Cecilia Hagen då, när hon var med Lennart Dahlgren då, eller Oadalis. Det är, ja, vad ska man säga? Hon är ju lite till åren kommen i den delen. Det stoltserar hon gärna med på ett lite sådär, vad ska vi säga, barnsligt sätt skulle man nästan kunna säga. Vad sägs om åldras med värdighet istället då? Inte hela tiden sitta och tjura och vara bitter för man blir gammal. För det är någonting som faktiskt man inte behöver alls bli bitter av. För det är nämligen så att det blir alla. Det är inte mer än så. Och som jag såg någonstans där att om det var Lars Vilks faktiskt, som uttryckte det som att jag menar, när man har gjort som man tycker tillräckligt i livet, då är det väl skönt liksom att få checka ut. Men om man inte gör någonting i livet då, ja, då är det klart man kommer bli tämligen missnöjd över allt man inte gjorde. Det gäller ju liksom att ligga i rätt ända liksom. När man känner att det räcker nu. Nu är jag faktiskt nöjd med vad jag har gjort. Så. Och det har jag gjort för, inte för att gynna mig själv först och främst alltså. På det viset. För då lär man bli sittande där och tjurande för man inte fick den sista kronan också. Sådär. Så det är liksom lite självklarheter i det där. Men Cecilia Hagen tycker att det är nästan omöjligt att komma in på banken, och det kan man ju säga är lite speciellt. Och så är det Nordea, Swedbank och SEB som är uppe där. Och ja, det är väl ett val som någon har gjort i bilsättningen kan man säga. Och vad må det blir av det här, tror jag. Har det med banker att göra allting det här? Styr banken en ekonomi som kontrollerar politiken? Jag tror det gör det. Jag tror det har nämnts. Och främst nytta jobbar banken för främst då. Det kan man ju konstatera kanske. För ett år sedan på dagen, eller så att säga 13 oktober i vart fall, så ja, då delade vi någonting som lät så här. Kanske begreppet pump and dump är på väg upp i ljuset av verkligheten gällande Nasdaq. Och det vågar väl vi påstå blir exakt ungefär ett år efter vi körde ut det här. Och vi tog det bara i luften förstås, för vi såg det aldrig komma. Vi hade ingen aning om att det måste bli så. Nej, faktiskt. Det måste bli mer sådana enhörningsföretag. Och, ja, men luft. Vi sa det i början. Kasinoekonomi. Alltså, vad gör de egentligen om där? För någonting. Vad gör de ens? Ja, det kan man fråga sig. Faktiskt. Ja, det är ju en hel del som händer när det gäller då det här med energin till exempel. Och man kan väl säga så här att Boreas Ygeman eller Drygeman eller sådär, han får på skallen från både höger och vänster här. Det går inte att vara halvt gravid Ygeman helt enkelt. Och, ja, det här är märkligt. Inför avgörande beslutet har EU-kommissionen låtit ta fram en expertrapport, ja, minsann. Ja, den blev klar i våras. Den har inte vi har talat om så mycket ännu, men vi kommer få göra det. Den blev klar i våras och kom fram till att det inte finns några vetenskapliga bevis för att kärnkraften är farlig för människor eller miljön. Och det är ju kanske därför vi inte har talat om den så mycket. Hur är det här egentligen med den här kärnkraftens farlighet? Det har ju vi tassat runt lite som katten kring het gröt för det inte ska bli för mycket, och vi ska ta det här i delar, och man ska, ja, som Karina då som skulle äta upp älgen där, man går inte äta upp hela älgen på en gång, får ta den i, liksom, i delar om det ska bli något. Och ja, det finns alltså inte några hinder för att klassa kärnkraften som hållbar. Nej, det kan man ju säga. Och så finns det då olika typer av bränslen idag då som gör att man kan ha reaktorer med storleksordningen på en, ja, så att säga, fraktcontainer.
Och har ändå en kapacitet som räcker till i dagens samhälles mått mätt oändligt mycket helt enkelt. Och det behöver aldrig fyllas på i princip, den kan gå bara. Och det är ju lite speciellt kanske här nu också. Och vem vet, det här med de här transporthistorierna, alltså leveranskedjestörningarna brukar vi säga att kalla det för. Är det en del i den här prisbildningsmekanismen, en kulissen alltså? Ungefär som att fast vi har brist i Skåne exporterar vi mer el än tidigare. Ja, det är någonting här som inte håller streck riktigt. Och dessutom finns det långsiktigt hållbara alternativ och då lägger vi ner. Det verkar precis som att det är så att man spelar med prisbildningen på ett sätt som faktiskt främst är ägnat att gynna de här enskilda vinstmaximeringsintressena. Och då undrar ju vän av ordning, hur kommer det sig att politikerna inte reagerar mot det? Svaret är ju högst retoriskt frågat naturligtvis, men man kanske ska ställa sig den retoriska frågan ändå. Alltså. Utifrån att det belyser ju ändå graden av hur illa ställt är det med karaktär och moral hos de här så kallade företrädarna eller representanterna. Vad är det för någon jävla lirare alltså? Det är liksom århundradets jävla sneseglare och inga annat. Och det de har gått i land på, det är ju att människor liksom, om jag tar mig själv alltså. Det var ju ett gäng jävla töntar och ingenting annat. Byfånar ta med fan alltså. Det var inte som man bevärdigade dem en blick ens alltså. Eller rättare sagt, gjorde man på pinse gjorde man ju inte det liksom. Man tittar ju, tittar de i pannan om det var så alltså. Som man tittar hunden i pannan liksom. Ja, lite barnslig på den tiden. Ja. Och det här är ju liksom, de har ju gått loss på det här. De har klarat sig, men det har gått klart. Det borde aldrig ha gjort. Det var slött och dumt och dåligt. Att inte ta tag i det här och ställa sig upp. Ställa sig, fan, vad är det här för jävla skit liksom? Så här kan det inte gå till. Håll näbben stängd och lyssna nu ska du få höra. Det är ju liksom, man måste ställa sig upp någon gång. Man kan inte bara, det får någon annan göra. Det duger inte. Det där liksom, det går inte att hålla sig själv för god för att ta tag i de här frågorna. Det är uppenbart, Sverige är ett paradexempel, kanske det främsta paradexemplet på att det kommer någon annan att göra det där. Nej, det kommer ingen annan. Det kommer aldrig någon annan, det är inte chans. Om alla tänker så blir det inte särskilt lyckat alltså. Det blir dåligt, helt enkelt. Och det ser vi kanske ganska tydligt idag, eller tydligare än någonsin tidigare i vart fall. Jaha, krisinformation då, .se. Ja, den som är fullvaccinerad som nyligen har haft covid-19 eller som är under 6 år kan efter den 1 november utan att testa sig återgå till arbete, skola eller förskola när man känner sig frisk, meddelar Folkhälsomyndigheten på krisinformation.se. Och ja, vad ska vi säga där då? Den som är fullvaccinerad som nyligen har haft covid, alltså, jaha. Det är två olika, det är kommatecken däremellan. Det där är ju lite eljest faktiskt, får man säga. Men hur vet man om man har haft covid om man inte har testat sig? Man kan ju varit sjuk ändå. Och de här testerna, de funkar ju inte. De visar ju fel. De kör sig i 45 cyklar. Och sen vet man inte vad de visar heller. Ja, de är som man ropar får man svar helt enkelt. Med en känslighetsknapp. Sådär. Sen kommer vi på något jätteintressant faktiskt. Och ja, det blir ju en lite speciell grej det här. Och det är fan lite roligt. På så vis att första fartygen har anlänt till Umeå hamn via Nordostpassagen. Och ja, Umeå ligger ju alltså alldeles lite norr om Smygehuk, va? Kan man ju tycka.
Men nu är ju kartbilden är ju liksom inte på det viset egentligen. Om man säger så här att Mercators karta är ju liksom en... Det är mindmapping kan man säga. Så det är något för att vi ska få en bild som kanske inte är så där. Alltså... Det är inte den klockrent mest gynnsamma för att beskriva verkligheten i alla fall. Förståelsemässigt. Optiken blir lite tokig med hjälp av Mercator. Och möjligen så eftersom Mercator var i merkantilismens... Alltså... bas då sådär. Ja, då kan man väl säga så här, då var det väl någon som skulle tjäna en slant i vanlig ordning, va? Eller? Och ja, det här är ju någonting som man håller på med ända sedan Mehmet den andre, och det här med vad som hände i Mellanöstern. Det här har hållit på rätt länge. Och nu visar det sig alltså att det går snabbare då om man spar flera veckor då, om man åker från Japan till exempel då till... ja, Sverige eller Umeå då. Så är den här lilla resan upp i Östersjön, den är ju liksom rätt så försumbart liten i de här sammanhangen. Och det är liksom betydligt längre att resa runt då, om man säger. Och ja, vi tar det via Medelhavet och Röda havet och sådär. Det är lite längre helt enkelt. Och man kan säga att det går ju till, då är det ännu mer lönsamt då, om man ska till Tyskland eller sådär. Det går ju rätt mycket snabbare alltså. Så, och det har man kommit på först nu. Det har man inte upptäckt tidigare alltså. Men man kan ju säga så här. Och lyssna jävligt noga nu alltså. Om man ska smuggla saker. Då måste man ju land någonstans och lämna av några containrar alltså. Så annars blir det ingenting. Och man kan ju ta upp containrar, man behöver inte lasta dem fulla på ett ställe heller. Så kan det vara också. Mm. Men om man kör Nordostpassagen så blir det ju inte så mycket. Det blir ju varken hit eller dit då, om man säger. Så. Faktiskt. Det här måste man faktiskt börja fundera på. Hur fan alltså, det går ju att lägga upp lite logistik här alltså. Och om man har den typen av kynna alltså. Det kan ju finnas en del så att säga logistiska fördelar med om man då så att säga man trafikerar saker som man inte får trafikera hur som helst sådär. Då kan det ju finnas vissa poänger med det här. Och Nordostpassagen, det kan man ju liksom människosmuggling där, ja de kommer ju fram med hårda kroppen i alla fall, det lär de ju bli om på ja, så att säga, framåt november där, december kanske. Mm. Det är mycket som blir annorlunda där, och det har det varit en tanke med att inte tala om att det där går att göra, och det har gått hur länge som helst. Nu är det naturligtvis den svaret på det här. Det blir ju naturligtvis att nej, men det här är ju klimatkatastrofen. Alltså, annars, för det ska inte gå liksom. Nej, okej. Det hette Nordostpassagen utan att det gick liksom. Och ja, vad ska vi säga? Det är lite svenskt helt enkelt. Och har man etableringar över hela planeten på det viset så är det klart att någonting är ofta mer fördelaktigt än annat. Och det där kan ni faktiskt tänka er in i och sätta er in i det där, för det där lär bli rätt så återkommande. Och det å andra sidan säger ju så här att man från Göteborgs hamn då, så kan man ju säga att det rör sig ju då i princip i ostvästlig riktning, håller jag på att säga, men det kommer ju bli en helt annorlunda uppläggning på allting det här då i så fall. Världshandeln kommer ju att se helt annorlunda ut. Den har ju varit som allting annat då konstgjord i så mått när det gäller logistiken. Det har ju inte av olika ekonomiska skäl alltså som har anförts av andra argument då naturligtvis. Man har sminkat grisen för att undvika det här. Och som sagt, redan på den tiden då så var det på Mehmet II:s tid och Konstantinopel och det här. Och ja, det här är värt att sätta sig in i helt enkelt. Så är det.
Och det är lite långt, för vi kan inte ha ett mys i myset på en och en halv timme. Sådär, men vi återkommer i den saken och lovar att klara ut det här ordentligt också. Vi har redan skrivit mycket artiklar om det, men det kommer vi att göra mer av då. Piloter demonstrerar mot SAS övergrepp på svenska modellen, och nu är vi inte liksom sådär jätteimponerade av just den här svenska modellen då, faktiskt. Men norrmännen tar ju fasta på det här då och säger då faktiskt annars då att, eller sa tidigare då att det, om nu SAS håller på och bygger olika små bolagssystem för att slippa följa de här grejerna, ja då är det ju som det är. Men så andra sidan kan man säga också då, inte till SAS försvar men till ja, det rationella tänkandets försvar, så kanske inte den här svenska modellen är särskilt bra som faktiskt har hjälpt till att vidmakthålla det här systemet och faktiskt se till att det har utvecklats till vad det har blivit nu. Det är ju inte nödvändigtvis så eller ovillkorligt så att det är bara bra. Det är det ju inte. Det är noga räknat inte alls så att det här är bara bra. Ja, och den här modellen, alltså den svenska modellen, det är ju liksom, det är någonting som har fötts i den svenska Stockholmsbyråkratins livmoder här. Och det här är gammalt och jag vet ungefär att ni känner till den här liran Axel Oxenstierna och ja, Gabriel Oxenstierna och så vidare. Det här Oxenstiern-gänget liksom. Ja, regeringen ger därför också 5 miljarder i stöd till SAS, men lägger in ett litet villkor i saken då att det finns andra som ska skjuta till då, och där har de andra sagt då att de, nej men om SAS håller på det här viset, alltså då finns det ingen anledning för oss i Norge att stödja det här. Och då kan man väl säga så här, om det handlar om att andra ska skjuta till 5 miljarder, så skjuter inte då regeringen till de här 5 miljarderna, beror på att de andra inte skjuter till. Då kan ju ingen klaga på regeringen, kan ju mest inte klaga på det sättet då. Även om de för all del förstår hur det här spelet går till alltså, men det måste ju se ut som någonting också. Optiken måste se ut som någonting. Så, det handlar om optiken i vanlig ordning alltså. Ja, och ja, det är väl inte så mycket att älta om i den saken. Och Microsoft stänger kinesiska versionen av LinkedIn, och för er som inte har LinkedIn så är det alltså en, ja, jag vet inte vad man ska säga att det är liksom, det är en mycket speciell grej alltså. Man kan dessutom se vilka företag som här som har varit att titta på ens profil, då kan man se då vilka företag de jobbar på, och så har man en statistik då hur många var det här, det där yrket eller den typen av arbete i den här besöksgruppen som har varit. 12% var vd och 15% var grundare och 20% var analytiker och sådana här grejer då brukar det stå då sådär. Och det där är ju lite konstigt alltså, och det är ju snudd på, man undrar ju lite grann så här att, men alla de här människorna som håller på då med det här då. Och det låter ju liksom, man kan säga så här att jargongen på LinkedIn, den är liksom, ja, den är ruskigt svensk i alla fall på den svenska LinkedIn. Kanske med viss naturlighet då, men alltså det är en otroligt jönsig nivå på det här. Osannolikt jönsig alltså. Det är liksom, det är handhjärta och styrkekramar i princip alltså, men det är alltså så jävla töntigt så det liknar ingenting. Ja, och man undrar ju då liksom när man själv då kan sitta och titta, så vad fan tittar de inte på det här då? Så fattar de inte liksom att det här är ju, det är någon form av billig pedagogisk modell för att få dem att fatta att de är liksom utmätta eller som, så här alltså verkligen kontrollerade alltså, jätteövervakade alltså, det går inte att göra det mer tydligt tror jag, utan att skriva att det är det man håller på med. Och ja, det är väl rätt så självklart att Microsoft fattar ju liksom att kineserna fattar, det här är ju löjligt teater, och möjligen är det så att Microsoft aldrig haft någon val när det gäller LinkedIn överhuvudtaget, utan det har alltid varit tanken att det ska bara vara ett pedagogiskt instrument för att människor själva ska förstå att det här, plattformarna i sig är övervakningsinstrument i det här. Och det kanske är bra att tänka på det nu. Och det är så det är tänkt från början, men det är naturligtvis inte så det ska vara i verkligheten då, framgent. Det går ju inte. Och alla de här konstruktionerna, de här
ja, grisläppstiftsargumenten. De är ju liksom vad de är, det här med att de har rätt att verka. De har ta med fan ingen rätt att verka någonting. Det är precis som alla jävla musikanter då som ska skydda sitt på internet. De får väl ge fan i att stoppa musiken på internet i så fall då. Det är väl inte mer än det liksom. Det är ju inte svårare än så. Varför ska resten av världen anpassa sig till dem för? Och det är liksom, det gäller ju samma sak hela tiden i det här. Det där ska vara upp, internet ska vara öppet och fritt. Och det finns ju faktiskt en religion som hävdar då den här kopimismen. Mycket bra grej. Så. Och jag känner mig verkligen kopimistisk mellan varmen i alla fall. Och det är rätten att kopiera på internet. Jag vet han, ja, Ingvar Åkesson där, han var väl inte sådär skitförtjust när man höll på med det där då på den tiden. Det kan man ju inte påstå. Och han fattar väl att det här med upphovsrätt, det kan han bara känna draget efter med tiden. Det kommer bara blåsa runt öronen på hans andra mittbena liksom. Nu hade han kanske inte så mycket hår på huvudet i och för sig. Men ja, i alla fall bred mittbena då får vi säga. I alla fall. Jaha, och Donald Trump, han förklarar ju faktiskt rätt så ingående egentligen om man tittar på hans gamla tal och så här. Han vet ju vad det här är för någonting. Det är ju liksom ingen snack. Men då var det inte läge. Det gick inte. Det gick inte. Var inte tillräckligt många. Det var ingen rörelse. Det var några få som hörde vad han sa. Som såg vad han gjorde. Som tänkte att han hade planerat och så vidare. Det var inte många. Och jag kan ju säga, själv så var jag när det här, det var jag liksom hyfsat ensam. Och innan dess var jag hyfsat ensam med Putin också. I så mått. Och det är så. Men nu är det annat. För det är inte svårt. Det handlar ju bara om att någon ska se det före och sen så är det bara, sen är det bara så här. Då blir det som med orkerna framför mordosportar. När ringen trillar ner i grytan, höll jag på att säga. Ja, det är lite speciellt när förtroendet faller. Och Vladimir Putin säger att kryptovaluta har ett värde, men kanske inte för att handla olja då. Och det ligger ju i det här att det är klart att tror människor att det finns ett värde, så finns det ju ett värde i alla fall. Men om man ska säga det intrinsiska värdet, alltså det inneboende värdet i sig själv, så att säga, det kanske inte är så där jättestort då, egentligen på ettor och nollor i datorer. Men så att säga, illusionen är ju vad den är i alla fall. Och någonstans är det väl också, vad är det här med värde för någonting? Och nu sätter man då värde inom citationstecken då. Och det kan man väl faktiskt tänka sig att det finns en anledning till det också då naturligtvis. Och om det intrinsiska värdet eller inneboende värdet är räntebelastad skuld som kontrolleras av en enskild part, då är det ju vad det är på det sättet, det får med sig konsekvenser. Så man får liksom titta på det här ur ett lite vidare perspektiv. Och vad är nytt i det här? Man kan säga att nytta i det här med kryptovalutan, det är ju att det kan ju så att säga minska benägenheten hos statstjänstemän och börja fiffla och greja och låta sig mutas och sen så är skiten igång igen här. Men tanken är väl ändå en gång för alla nu att vi ska faktiskt försöka ta oss ur det här med att snylta på enskilda nyttomaximeringsintressen för samhällets existens då. För det är precis vad det upplevs som att det är. Och vi måste nog faktiskt acceptera det, att samhället är ju det liksom största och finaste som vi har gemensamt tillsammans. Och man kan ju säga så här att det speglar ju befolkningen och befolkningens mentala disposition. Samhället alltså. Och det kanske inte är så där jävla upplyftande att tänka sig så alltså, utan då kanske man säger så här, kan tänka sig så här, att det verkar i alla fall inte vara brist på utrymmet i förbättringar. Det är ju inte så, tror jag faktiskt. Det tror jag de flesta håller med om. Och ja, vad ska jag säga? Trist historia det där helt enkelt. Men visst, det kan ju vara bra det här med, alltså, och så här, blockchain i sig då, det kan ju vara bra ur det perspektivet att den liksom hela tiden, man hela tiden bokför vad som händer, så alltså, det kan ju vara bra. Men samtidigt är det ju så här, om det här ska
användas då i, för vi kommer tillbaka till det här då med vad krävs för Facebook och de här egentligen för deras existens. Vad är liksom den fundamentala grejen? Vad är den minsta gemensamma? Alltså vad är det för någonting? Alltså, utan ström lär det inte bli något med krypto alltså. Då är det rätt värdelöst alltså, det är helt säkert. Ja, och utan telekominfrastruktur går det inte heller så bra. Faktiskt inte. Så det är frågan igen då. Hur mycket? Och varför? Till vilken nytta? Det blir ju så. Och där får man ju fundera på liksom vad man anser själv. Men man kan ju säga så här att det bästa är naturligtvis om alla ekonomier är fullständigt transparent och alla kan se alla andras ekonomiska hantering. Ja. Men det är ju inte så många som vill gå med på det. Nej. Och varför är det så? Varför är det på så vis? Ja, uppenbarligen är det ju så enkelt att vi tillmäter inte oss själva och vår egen själsliga disposition, våra egna tankar och känslor tillräckligt stort värde för att gå med dem som fana först. Vi är pigga på att ha yttre omständigheter som beting för hur vi ser på oss själva. Och det är liksom lite fel ända. Det är lite i fel ända. Men det är inte sagt att, då, att egot saknar betydelse. För det måste vi ha ett för att den biologiska organismen ska fortleva. Det är bara så. Faktiskt. Och det finns en ganska förvrängd historia kring det här. Och det handlar om den här Narcissus som inte innebar skada för någon annan. Nu är väl det en ytterlighet skulle man kunna säga då, men man kanske ska fundera lite på vad den här sägnen egentligen innehåller, vad den för med sig för information, vilket syfte. Och nu har vi ju till och med psykologiska begrepp där, och det är språkvårdat så in i helvete. Och vad ska vi säga, jag vet inte exakt hur den här revisionen av beteendevetenskapen och psykologin ska liksom, men det är ju lite grann det där att det är en insiktslöshet eller en insiktströghet som kräver rätt mycket isbrytare för att ta sig igenom, alltså närmast atomdrivet. Det är manifesterat så det räcker alltså, och det är inte bländande briljans som präglar den stenen, nej. Det är det inte. Det finns många saker vi måste ta tag i, inte bara det svenska rättssystemet. Och ja, som sagt, vi har ju tjatat om det här med den här jävla dieseln och det här kaffet och ja, jag vet inte, och hundbajs på gatorna, och så skulle Sundsvall inte få någon snöröjning och det skulle, ja, sådär alltså. Och då tänkte jag i mitt stilla sinne då, det var ju ett tag sedan det här nu, att det, ja men det här, det tar de ju. Enligt uppgift så tog de inte det, så som jag tänkte mig i alla fall. Jaha, flera elbolag slutar erbjuda fasta elavtal är för stor risk. Och folkbildning.se satte vi bara på det här. Och det blir ju liksom lite töntigt det här nu när man ska sitta. Och det går inte att sitta med straight face liksom och ja, förklara någonting vad det här är för någonting. Det är ju som... Ja, nej, det är ju inte aktuellt helt enkelt. Vi bara konstaterar det, men vi får ju se till omfattningen och inriktningen istället. Så att säga, massbudskapet eller masskommunikationen istället. Då. Hur ligger det här egentligen? Man kan ju säga så här, nu kommer det 10 om samma sak. Och alla de här 10 är starkare än vad en på ett halvår var på ja, 2010 kan vi säga då. Men de var ju andra sidan, de sköt ju rätt så kraftigt över trätopparna. Då var det rätt mycket over the top alltså, sådär. Så det, ja, och så vidare. Som sagt, de slutar erbjuda fasta elavtal. Vad sägs om att sluta skicka energin utomlands till att börja dagen med här?
Vi klarar i alla fall av att räkna ut hur mycket vi kan ha som minimiproduktion och räkna upp den här balansen. Det kan inte vara så där jävla komplicerat, även om man för all del har säkert gjort rätt fina modeller för att inte göra det enklare i vart fall. Så. Och det går inte att kontrollera det. Det är precis som det här med vaccin och så vidare. Fler TBC döda på grund av pandemin. Och nu börjar det bli lite väl så där. Och tidigare har det ju inte varit några döda i någonting annat än covid i princip. Det har varit ju inte så bra det här kanske. Och i samband med att den här revisionen nu ska göras i USA på CDC och av CDC. Och då blir det väl ganska så säkert på så vis att det blir rätt kraftiga revisioner på hur det här egentligen har varit, det här covid-förloppet eller vad vi ska kalla det för, när det gäller farligheter. Och det kan man ju tänka sig blir lite tokigt på olika håll beroende på hur man har förhållit sig till verkligheten som då kommer att uppdagas. Det är bra att minnas nu faktiskt. Jaha, det är tungt vatten till kärnvapen tillverkade i Ljungaverk. P4 Västernorrland tog vi upp en gammal artikel där och vi har ju gjort en massa över de här böckerna liggande där någonstans. Ja, angående det här med Ljungaverk och det här har gått till med tungvattentillverkningen och man holkade ur Gälleberget och gjorde vapenfabrik och omlastningsstation för två tågsätt och så vidare och så vidare. Så vi får köra några små flaskor så här bara. Ja, ja, kanske det kanske. Och de här som var inblandade i de här grejerna, gamla vanliga Warburg-familjen och hej, alltså det är same old liksom. Ja, ja. Det är lite trevligt sådär. Jaha. Och statligt stöd riskerar att försämra Östersjömiljön. Ja, vad ska man säga? Det här med reaktordriften och veckor i vinst genom nordostpassagen och sådana här grejer. Och de här kärnkraftreaktorernas effektivitet eller verkningsgrad. Och kan det vara så att några älvar kanske behöver släppas på för att möta behovet av näringsämnen i Östersjön. Ja, för de måste ju komma någonstans ifrån trots allt. Eller simmar de in genom de här näringsämnena? Simmar de in genom Stora Bält och Öresund då? Sen så håller de lite vänsterkant där längs kusten och sen så simmar de upp då liksom i Bottenviken och det här. Eller hur fan fungerar det där egentligen? Det är liksom inte gravitationsbundet på det viset. Ja, för då skulle det i alla fall, då skulle det ändå rinna söderut eftersom det är nedförsbacke dit liksom. Eller? Ja, nej. Ja, ja. Banksys strimlade verk sålt för 220 miljoner spänn. Den här tavlan som pajade på Sotheby's där. Och jag vet inte, vad är det här värdet för något egentligen då? Varför är den där värd 220 miljoner egentligen? Det är ju lite sådär speciellt. Det har nog att göra med värderingar och det har med känslor att göra i så mått. Jaha, den här madamen Svenonius, alltså det är KS-tantan där och hon är ju lite speciell faktiskt. Hon kan ju, hon har ju det i blodet, höll jag på att säga, men i familjen i alla fall. Det här med Stockholms byråkrati, det är i alla fall ingen diskussion. Och ja, det är en kritik som i en ny rapport riktas mot Region Stockholms vaccinarbete. Det handlar om att regionen valde flexibilitet framför en hård strategi som var planerad i detalj, säger finansborgarrådet Irene Svenonius till SVT. Så nu är hon alltså immunologisk expert också här. Ja, enligt rapporten från revisionsföretaget KPMG var arbetet med vaccinationerna till en början otydligt och ostrukturerat, men rapporten visar också att regionen överlag har nått målen, säger Svenonius. Ja, jag vet inte vad man ska säga om den där tantan alltså.
det där är ju lite, hon är lite eljest. Och man får väl nästan säga att eftersom det här då trots allt handlar om Omni så, ja, då får vi väl tänka oss att det finns ett opinionsbildningssyfte bakom den typen av information. Facebook igen då, ni märker ju ganska så tätt mellan ämnena så där, och det kommer ju bli ännu tätare naturligtvis vad det lider. Och Facebooks lista över farliga individer och organisationer har läckt, och det kommer naturligtvis bli ett aber för dem att hantera. Och sen om det visar sig för dem, då kan man ju så att säga, ja, man kan ju hävda då att de har inte rätt att göra så här, och man har inte alls brutit mot det, för man har varit medveten om de avtalsmässiga grunden för närvaro där. Men då har man, om man inte har brutit mot den, då de ägnar sig godtycke i det här, det vill säga gynnat enskilda intressen, ja, då har ju de inte fullföljt sin del av det avtalet. Och då kan man ju så att säga, och om man då har litat på att det här avtalet ska vara hållbart så här, då, och sen har lidit ekonomisk skada av det här, då kan man ju möjligen tänka sig att det finns goda möjligheter att väcka talan då i samband med det här. Och det kan ju vara stora spelare i de här sammanhangen som befinner sig där. Då har man ju då i USA till exempel, så har Donald Trump väckt en grupptalan i den här saken då. Och ja, det kommer ju visa sig naturligtvis vad det här är för någonting och hur det blir. Så, första steg mot riksrätt för Chiles president, och det kan man ju tycka är lite otur. Men till saken hör då naturligtvis att Ericsson, Atlas Copco och ABB till exempel, och hela historien bakom Chile, förslagsvis kan ni väl då googla eller söka på bloggen då i det här. Och ni har den där med bilden med Göta Lejon där och så, som han sålde till Chile då. Och hon ägnar så vid den här kuppen då, så var hon inblandad i det där helt enkelt. Och det är massa röta i det där, och det har varit sedan 70-talet i den här formen, och sen har det dessutom varit tidigare före det också. Så det är ju liksom bara vad det är med Latin- och Sydamerika i de här sammanhangen. Det är inte mycket att snacka om längre heller. Svensk rusning efter billig norsk diesel. Och det kan man ju tycka är lite speciellt när man tjänar 4 spänn liten för att åka och tanka i Norge. Det kanske säger någonting. Men det kanske behöver bli en 100-lapp då i skillnad att åka till Norge och tanka, innan svensken får tummen ur VA-gången och inte stoppar den i truten och kryper ihop under bordet i fosterställning, utan använder händerna och kroppen till att göra någonting. Var det än vara månde. Det här duger inte. Den här passivitetskoman som råder, som för övrigt är på klar bättringsväg. Ökning av svårt sjuka på akuten, ingen vet varför. Rekordmånad P4 Jönköping. Ja, det kan man ju säga är konstigt. Det är inte lika många sjuka i covid kanske. Så då blir de sjuka i annat. De kanske har ackumulerat sin sjukdom någonstans och nu är de trötta på det. I Expressen en Amina Mansour, SVT sprider farliga myter i ny dokumentär, och att man då håller på och ifrågasätter det här med fästingar och sådana här saker, det är ju verkligen dumt alltså. Det står ju för visserligen i de här handböckerna för ABC-krigföring att det är så man gör, men det vet jag kanske inte om hon har läst så mycket om. Det är ju faktiskt så, men sen beror det naturligtvis på dem. Det är någon form av vinstmaximering inblandad i de här ekvationerna, att läkemedelsindustrin i första hand eller främst då är mest intresserad av att tjäna pengar eller så. Det kan ju vara annat också, vi vet ju inte det noga sådär. Ja, antivaxpropagandan är någonting som oroar, ja, Agnes Wold som sagt. Och ja, så länge det har funnits vaccin har det funnits vaccinkritiker, och ja, som sagt, det där är ju som det är alltså. Men, ja. Det
är inte så att man känner sig, gud vilken tjusig själ, alltså det verkar ju inte så kanske. Polisen pekar ut läckande advokater som stort hot, och verkligheten är ju den att väldigt mycket av de här turerna i svenska domstolar, de görs ju upp då på sidan sådär, och eftersom det i sig är, kan vara okej, så innebär det naturligtvis att det har skapat utrymme för att de här ombuden kan verka lite mer på egen hand utan att det verkar konstigt. Vilket i sin tur leder till att det dyker upp faktiskt då sådana här människor i rättssystemet som kanske inte håller det allmännas bästa särskilt högt, utan kanske hellre ser till sin egen plånbok. Vilket då i sin tur leder till att det görs upp en massa grejer bakom ryggen på de här målsägarna eller klienterna då. Mellan de här ombuden. Och det är ju någonting som kommer att komma fram nu. Naturligtvis. Och det fina med den kråksången, det är ju det att det har ju varit så under lång tid. Och man har ju kunnat hålla på med det här tämligen ostört då. Men precis som jag sa tidigare när det gäller det här med om man håller koll eller inte håller koll på den amerikanska utrikesministern som håller på med vapenbusiness då i Benghazi genom Sidney Blumenthal och sådana här grejer. Och då är det naturligtvis på så vis också att det har ju avlyssnats en del i Sverige också såklart under rätt lång tid alltså. Och metadatainsamlingen har ju pågått väldigt många decennier här. Så det, risken är ju att det finns sparat de här grejerna alltså. Och då kan man säga så här, då är det många, när de kommer på det så är det många som blir väldigt skitnödiga då. Det kan man ju tycka är värt något faktiskt. Det kan de vara fram till den dagen som bilan faller. Ja, techjättarna pressades om antisemitism måste ta ett större ansvar. Och som sagt, det här med verksamheten nere i Mellanöstern och staten Israel och den, vad man kallar för judiska diasporan. Man drar ju till sig in i helvete också. Och ja, jag vet inte. Det är lite som det är. Det blir ju i alla fall omvänd effekt på det i förhållande till när man uttrycker att man söker. Och det är ju liksom ingen snack om vad det här kommer landa i. Och det kommer bli rätt stora förändringar för staten Israel, så är det bara. Och det har varit klart ungefär hur länge som helst. Det bygger på en helt annan motivbild eller ett helt annat syfte än vad som har gjorts gällande. Och i Kina så har vi då något litet problem med några fastighetsbolag faktiskt. Och det här verkar jättetokigt alltså. Det blir lite snett liksom. Men en olycka kommer sällan ensam. Så regeringen hoppas att havsvindar ska sänka elpriserna. Och det är mycket speciellt naturligtvis. Vi kommer tillbaka till Kina där sen. För ett knappt år sedan hade Svenska Kraftnät fått in ansökningar motsvarande 40 gigawatt i effekt då. Den siffran har nu till idag stigit till 135 gigawatt i 70 olika unika ansökningar. Det kan översättas till ungefär 500 terawattimmar i årlig elproduktion, att jämföra med de 140 terawattimmar som Sverige förbrukar under ett år. Och ja, som sagt, det ska säljas mycket utomlands här tydligen då. Av någon anledning. Och det gynnar ju staten helt fruktansvärt mycket. Eller hur? Och vem som ska betala? Ja, vem kan det vara? Vem kan det vara som får betala det där? Ja, så har redan betalat det där några gånger för övrigt. Ja, Clintons talesperson där. Ängeln Urena. Alltså det. Ja då. Så på torsdagen att den förre presidenten är, ja, han är på tillfriskning i alla fall, och han är vid gott humör. Och han blev då inlagd på sjukhus för då urinvägsinfektion och ja, vad ska vi säga. Det är speciellt helt enkelt. Det är en tjusig optik. Unga demokrater, krav på Joe Biden, han måste liksom leverera något också. Det går så tungt det där och ja, jag vet inte. I SVT, alltså det är inte mycket med Joe Biden enligt SVT nu. Och ja, det är en uppenbar splittring i det demokratiska partiet. Det verkar nästan i princip arrangerat.
Men det kan inte vara. För då hade ju någon sagt något i det här fallet. Och jaha. Men SVT säger i alla fall då, detta att det trots då att det inte kan vara så, så säger man i alla fall då att det är inbördeskrig inom demokraterna. Och det i sin tur innebär ju naturligtvis att det blir vissa svårigheter då att driva igenom någonting omfattande i vart fall. Om man inte har det egna partiet med sig ens. Det kan ju bli lite tjurigt. Och man får tänka på att det, den här splittringen kommer alltså samtidigt som Donald Trump utlovar då att det ska inte röstas någonting från det republikanska partiet innan dess att det här valet i förra året där i slutet i november, innan det är utrett alltså. Det är det enda som betyder någonting, för det är meningslöst att hålla på med all annan valverksamhet. Men just den passagen är ingenting som riktigt har anammats, så var väl igår det va? Så det har inte riktigt hunnit ut i svenska medier än faktiskt. Och ja, vår omvärld ser på Sverige som den gör va. Och arkeologerna, det här var en rätt så gammal artikel som jag tog upp faktiskt. Jag tycker det var roligt. Man hittade en hamn då som var 4000 år gammal. Och allt handlar om optik. Och det här förberedde man alltså redan tidigt då. Alltså det här som ska komma nu. Det här har varit förberett länge. Det har krattats manege alltså. När man Google-söker på de här grejerna så kommer de gamla artiklarna komma upp. Sådär. Och de här datorerna kan räkna rätt bra uppenbarligen alltså. Det är ingenting att prata om faktiskt. Den här mystiska gubben i Norge som högg ner folk med kniv där och lyckas skjuta på en polis med pilbåge och allting. Han verkar då lite lätt instabil skulle vi kunna säga. Och kanske är det så att psykvården har fått den utveckling som den har fått av en anledning som inte är den anledning man har förespeglat att det är. Ja, det saknas inte grund för misstankar om vi säger som så. Jag tror att ni kommer ihåg Margit Norell. Jag tror det. Ja. Och Kristensson och de här. Med kvickaffären. Det svenska rättssystemet. Mm. Det kan ju vara så att det här är liksom en riktig skitig soppa. Eller till och med, det kan inte möjligtvis vara på något annat sätt. Inte en chans. Man blir inte dömd till 9 mord utan att ha begått ett enda av dem, utan att systemet är inblandat. Ja, Bank of England varnar för en massiv krasch för kryptovalutor skulle innebära för vad det här skulle innebära för det globala finansiella systemet. Så mycket kan man ju säga att blir en systemkrasch, då är det ju väldigt illa. Och då är det ju frågan om då, man säger så här, då skulle det vara bra att ha kryptovalutor eller bitcoin. Men problemet med just kryptovalutor och bitcoin i det sammanhanget är ju att de funkar inte skitbra i vart fall. Utan el- och telekominfrastruktur, så är det ju naturligtvis, det blir ju krångligt. Och andra sidan kan man säga så här, går internet ner, ja då är det ju lite som det är med det mesta i det här. Så det får man väga för eller emot, hur man ser på det helt enkelt. Och sen säger jag, den fysiska metallen är ju vad den är också på det viset, det är ju, bruksvärdet på det är ju tämligen begränsat alltså. Och därför är det problemet nu är ju det här att folk måste någonstans komma fram till vad är det högsta värde som ett samhälle kan skapa för någonting. Ja, det är ju det gemensamt tagna ansvaret naturligtvis. Det är ju det största värde som ett samhälle kan prestera. Och i det förekommande fallet Sverige just nu, ja, så är ju det inte något sådär jätteimponerande värde om man säger som så. Det är ju inget riktigt jättebra tecken på någonting som är värt något. Men å andra sidan kan man säga att allting som förändras måste bara bli lite bättre då. Och när Bank of England pratar om det här med kollaps på krypto då, så ska man se det ur perspektivet kanske då av den, ja, kinesiska fastighetsmarknaden med sina komiska namn på bolag håller på att haverera då. Och det är inte koordinerat alls. Nasdaq kommer inte komma upp på tapeten här vilken sekund som helst, för det hade det redan gjort nu när vi börjar det här myset. Så
Jaha, storbankerna grundlurade hundratals miljoner utlånade, och det kan man ju tycka är lite fantastiskt, och ja, det är märkligt helt enkelt, och ja, det var nog inte de som låg bakom det här alltså, och några säkerheter tog de ju inte in då, utan alltså människor som hade fått falska inkomstuppgifter, typ som Mona Sahlins livvakt och sådana grejer när han köpte den här bilen, och ja, och några säkerheter, det behövdes ju inte liksom överhuvudtaget sådär. Och ja, vad menar TV4 här egentligen? Är det bankerna som har satt där i system för att få ut mer pengar i omlopp och skapa lån? Är det någonting som man har gjort, kanske? Eller vad kan det vara för någonting egentligen? Kan det vara mer än så? Kan det vara annat än så? De hade väl lämnat oss säkerheter för lånen, hade de inte det? Eller? Fanns det inga sådana regler på banken? Att man måste ha någon i säkerheter? Utan på blankolån? Ja, ja. Men då så. Då vet vi ju det i alla fall. Kritiken efter skandalbilderna kommer inte gå omärkt förbi. Alltså det är oerhört kärvt för damfotbollsspelare alltså. Så ja, vad ska man säga, damfotbollsspelarfacket, svenska representanten där i det internationella organet där, är mycket mycket upprörd, och ja, för övrigt kan vi ställa frågan lite artigt då, är inte det här ren diskriminering med lagsporter som är genusbaserade? Vad är det för jävla diskrimineringsövningar? Men det finns ju fler, om det finns flera tusen, ska inte de få spela fotboll då? Hur har de tänkt så här egentligen? Ja, och fackföreningarna som kliver i det här har naturligtvis ett syfte med det, och det är nog inte att öka fackföreningsrörelsens livslängd i alla fall. Så mycket torde vi kunna konstatera. En fullkomligt genial strategisk opinionsbildningsoptik bjuder alltså Andrew McCabe på då, för detta underrättelsetjänstchef i USA, och ja, han får ju tillbaka sin pension då efter att han 2018 fick sparken eftersom han ljög under ed då. Och man får väl nästan säga det gamla klassiska då, att vi får hoppas att han har berättat riktigt mycket smaskiga saker nu. Det kan man väl tänka sig, va? Det borde vara så, ja. Mm. Jaha, och drottningen tycker om Putin och Xi Jinping att det är väldigt irriterande att de inte tänker komma på klimatmötet. Och ja, det är ju lite sådär faktiskt. Eller också vet hon det här. Och klimatrörelsen ska åt helvete nu i och med det här klimatmötet. Det kanske är med det här klimatmötet ungefär som det är med den här konferensen mot antisemitism. Det där slaskbegreppet måste givetvis begravas, och det kommer att begravas. Så är det. Det kommer liksom inte finnas ett begrepp med felaktig etymologisk grund som kan användas för att stigmatisera. Vad är det för bra för dem som är religiösa och kallar sig för judar? Vad är det för bra med det liksom? Men lika behandling är ju lika behandling. Det är ju inte, grundas ju inte på indelning, om vi säger som så då, i alla fall. Och sen får man väl fundera på om det är jättesvårt eller inte att förstå. Och ja, som sagt, så var det med det lilla helgonet i befolkningens tankar, och vi ser för naturligtvis fram emot och hör vad Greta har att säga i de här sammanhangen. Det är ju naturligtvis högst intressant för oss och fundera på, eller kanske inte så alls, men ja, ja, det är hur som helst, det är problem i Maricopa County nu, och nu kommer man ju inte ge sig från Donald Trumps sida hur den blir, va? För nu är det ju faktiskt så att det är fler stycken röstsedlar där än vad det var möjliga röster också, för säkerhets skull, och 6545 stycken då. Det är kanske lite dumt sådär. Och sen finns det ju då en hel räcka med sådana här omständigheter, som sagt, fuska på alla sätt som är möjliga, och faktiskt även några till som man inte trodde var möjliga, men så har det gått till,
och det faktiskt var så att vi sa det redan tidigt. Ja, ja, hur som helst, om vi inte löser det här med bedrägeriet vid presidentvalet 2020 så har vi, det har vi undersökt mycket noggrant och dokumenterat bra sådär. Och republikanerna kommer inte att rösta 2022 eller 2024. Det här är det enskilt mest viktiga vi måste göra som republikaner, säger president Donald J. Trump då. Och det kan man väl säga är någonting som borde faktiskt nämnas i svenska medier. Men själva frånvaron av det här, det säger faktiskt bara vad det säger nu. Det gör så. Och ingenting annat. Ja, ny frontalattack från Peking. Nätmäklare rasade. Det här är stort alltså. Och i augusti godkändes en ny lag i den svinhårda kommunistdiktaturen, kallad Personal Information Protection Law, PIPL, som begränsar hur persondata kan insamlas, lagras och hanteras. Har vi en sån i Sverige som efterlevs eller inte? Nej. Vi har ju FRA-lagen för fan. Ja, men så. Den trädde i kraft den 1 november. Den nya lagen innebär att internetbolag som Tencent, Alibaba och ByteDance inte längre kommer kunna utnyttja sina guldgruvor av data på samma sätt som tidigare. De är Nasdaq-nominerade de där för övrigt. Och ja, vad ska vi säga mer? Är det någonting att säga? Nej, det är ingenting att se där. Jaha, det var ju väldigt märkligt det här i tiden får man säga, och just nu också, och det har inget med Nasdaq att göra. Och ja, den kinesiska regeringens tillslag mot det privata näringslivet fortsätter i full fart, skriver man då i DI då, eller om det var svenska. Ja, senaste sektorn där släggan landar är finansindustrin, märkligt nog alltså. Det är ju jättekonstigt. Det här är stort. Det här är något som många av våra klienter är oroliga för, säger en analytiker vid kapitalförvaltningskontor i Hongkong till DI på fredagens morgon. Och då har vi svaret på att det var det i alla fall. Och ja, People's Daily är en av kommunistregimens främsta propagandamegafoner. De gick på torsdagskvällen till frontalattack mot privata nätmäklare, ja, allmännyttiga privata nätmäklare måste det vara de menar. Ja, anklagar dem för att möjligen bryta mot nya regler om kunddata som ska träda i kraft om 2 veckor. Ja. Ja, det ska vi säga. Det verkar ju lite sådär speciellt alltså. Ja, det blir vad det blir. Och det blir vad det måste bli. Det kan inte bli någonting annat. Helt säkert. På temat opinionsbildande optik så kan man säga att Hessen är den första federala staten i Tyskland som just då har tillåtit varuhus då att spärra ute då, eller stänga ute ovaccinerade personer från att komma in alltså. Ja, men det, vad är det värt? Är det 500 spänn liter översatt i svenska förhållanden eller? Jag vet inte. Ja, eller är det bara en 10 där, eller jag vet inte. Ja, whatever. Och det är Bildt som kommenterar, och den röda linjen har brutits nu alltså, och basservice måste vara garanterat för alla hela tiden. Den här regeln för varuhus måste bort ASAP. Han kunde skriva Rocky också kanske. Ja, men det är som det är, och i den amerikanska flottan gör man då en insats och säger att man tänker avskeda de här som vägrar att ta covid-19-vaccin, eller covid-vaccin då. Och det är ytterligare opinionsbildande optik från idag då. John Durham och The Amazing Disappearing DNC Hack. Och ja, det är ju lite som det är. Det är inte mycket att säga om det här. Vi har tjatat om det nu rätt många gånger, och faktiskt så vet vi ju nu att det var inget hack. Det är fastställt så. Det här med Seth Rich är ju kvar. Det här med Julian Assange är kvar.
Och det kommer landa där det ska landa. Don't you worry. TV-uppdatering riskerar att släcka tusentals TV-apparater då i slutet på den här månaden, om några veckor alltså. Och så kan det vara. Det kanske behöver läggas om saker. För att slippa saker. Också. Det är de tiderna nu. Helt enkelt. Familjehemspappa från Västerbottens inland misstänks för hundratals våldtäkter. Och ja, vad ovanligt konstigt alltså. Det är som alla djur. De dras till det de vill ha. Det är ju bara så. Ska det vara så svårt att förstå det? Var kan de hamna någonstans? Och naturligtvis är det just där de inte borde hamna. Det är också helt självklart att det är så. Men det verkar på något vis så. Nej, så är det inte, för då skulle någon ha sagt något. Ja, det är väl det som är själva problemet med svenskheten och Stockholmsbyråkratin och allt det här. Den här oviljan. Någon annan skulle ha sagt något. Och själv vågar jag inte säga till något, för då kan jag ju förlora på det materiellt. Men vad fint. Det blir ju väldigt bra samhälle av det här faktiskt. Ja, vi blev jättechockade, säger då den här myndighetspersonen som är intervjuas i sammanhanget då. Vi blev jättechockade också, inte bara lite chockade. Eller något annat sådär, eller chockade, jag vet inte. Vi blev i alla fall jättechockade när vi fick veta att detta hade hänt. Det finns inga indikationer på att han har gjort något olämpligt under tiden han jobbar här, säger en kollega på HVB-hemmet. Nej. Och ändå har han gjort det där. Ja, men så kan ju vara så. Eller kanske inte ändå. Gör det enklare och starta gruvor i Sverige. Den är verkligen klimatsmart nu, den här gruvdriften, helt plötsligt alltså. Och det är ju någonting som man ska tänka på. Fantastiskt hur det kan bli. Förut var det så jättedåligt alltså. Ja. Ja, jag vet inte. Konstigt. Att det kan bli så tokigt. Miljardaffär faller igenom för Evergrande och ja, man kanske inte tänker realisera förluster den här gången heller. Man tänker bara koka bokföringen lite helt enkelt. Eller så går det inte det. Och då blir det något annat. Och det är ju några veckor kvar här nu också på det här. Det verkar vara mycket saker som kommer här i den här Red October. Och det är ju inte precis så att det är lite som händer. Det händer mer än någonsin tidigare. Och för att göra det här lite bättre då, så kan man väl, ja, vad ska vi säga? Sergej Lavrov tycker då i ett lite trevligt uttalande då att Sverige talade om för oss att vi absolut inte skulle våga nämna dem i de här sammanhangen då med Novichok då. Och ja, de har Sverige har aldrig varit inblandade i något arbete i förhållande till Novichok då. Och ja, och om Sverige inte hade någon kompetens att analysera Novichok, så kommer vi ihåg Anders Lindberg, vad han sa då, att vi måste ju stå upp med engelsmännen i de här sammanhangen. Men de här två åren har ju gått åt till då opinionsbildning. Det här har gått åt till det största folkbildningsprojektet på planetens historia, eller under planetens historia heter det. Och ja, och de här, om nu svenskarna hade då lyckats uppnå den här kompetensen under de här två åren då, de hade ju inte det alls då alltså. Ja, och då vet man ju inte riktigt, så det här kanske är då möjligtvis en ganska grov då överträdelse av så här, de lagar och förordningar, snarare de förordningar, internationella förordningar som gäller, och regler för då att hålla på med den här typen av ämnen och substanser. Och det verkar ju förärligt. Och det var väl ändå, var det inte, jo det var det, ja, det var Umeå igen, ja, då sa jag. Ja, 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 vi ska dit på tisdag. Så då. Och ljuset kommer alltså från öster i den här frågan också då, det kan man ju säga så här. Och jaha, Sloveniens premiärminister Janez Janša, han kallar EUs politiker för Soros marionetter, och som sagt, jag tror vi har klarat ut det där.
vem det är som håller i sår och så. Kvantumdatorn är äldre än vad kvantumfonderna är i princip. Alltså det är stordatorn i alla fall. Så är det också, ska man tänka på. Jaha, och som sagt, Andrew McCabe får tillbaka sin pension och han har väl aldrig skvallrat. Det finns ju inte en chans, då skulle ju någon ha sagt något. Och direkt från John Durham nu, vem står bakom kommunistkina? Ja, det måste väl då kanske de här techmiljardärerna kanske, eller? Eller rättare sagt, de som står bakom techmiljardärerna kanske. De som är registrerade på Nasdaq. Det var lika lätt att komma in på Nasdaq där. Men det är klart att för, det kan man ju faktiskt köpa att Josef Tsai hade vissa försteg i det sammanhanget. Han kom ju så, trots allt direkt från Investor. Det är ju bara synd att inte underrättelsetjänsterna upptäckt de här grejerna än. Och att inte ens de där starka, snabba datorerna kunde se de här sammanhangen. Det är ju synd alltså. Det hade varit bra alltså. Ja. Då hade man nog bara kunnat ta dem, så hade ju alla bara behövt slippa och tänka till och göra någonting själva och öka sitt medvetande, det allra minsta ens, så hade ju allt bara blivit så bra. Vi har ingen roll i den här dåliga sidan av utvecklingen. Det är inte så alltså. Nåja, lite mindre sarkastiskt, så det varmaste av tack. Det varmaste av tack. Fantastiskt. Det här är det största vi kommer att få uppleva. Helt säkert. Det har aldrig hänt förut, det som sker nu i mänsklighetens historia. Låter ju lite klyschigt eftersom det alltid är så, men i nuet. Ni ska ha det största av tack, och jag hoppas att ni får en fantastisk helg och att ni håller er pigga och alerta som ni plägar göra nu för tiden. Tack för allt ni gör. Så önskar jag er en trevlig fredagkväll. Så hörs vi senast på måndag, och då kommer Conny att vara med. Och då får vi väl köra lite, det vet inte vi alltså. Men risken är ju alltså att vi inte alls kan hålla på och flamsa och tramsa. Det är ju lite synd. Lite sån här skoj är alltid roligt tycker jag. Men variation är ju lite förnöjande sådär. Men hur som helst, en trevlig fredag på er alla, så hörs vi senast på måndag.